Vi, Christer har bett oss, vi är alltså gruvans egen kör. Och vi är här och repar och Christer undrar om vi kunde komma hit. Det är klart vi gör det en sån här dag. Och det fanns ett önskemål då om också att vi ska sjunga en så kallad gruvsalm. Och det gör vi ju på alla våra konserter. Alltid nästan har vi med åtminstone en utav dem. Och det passar väl extra bra på många sätt att sjunga den här nu då, med tanke på Bergkalle och gruvan och att det här är en av de mest sjungna salmerna. Men också för att det ju är reformationsår i år och det är ju Martin Luther som har skrivit det. Vår Gud är oss en väldig borg. Får gärna sjunga med. Vår Gud är oss en väldig borg. Han är vårt vapen trygga. På honom i andet och sorg. Vårt hopp vi vill ge bygga. Mörkrets första stiger ned, hotande och vred. Han rustar sig för vist, med våld och argan list. Likväl vi oss ej frukter. Tacka dig för det du och oss, denna orten, med dina dyra hovor av underjordiska skatter, mildeligen välsignat haver, till fast mångas näring och underhåll bland ortens invånare. Vi ber dig att du dessa dina hovor och det där uppå grundade bergverk värdigas den ytterliga uppehålla och bevara. Så och nåd förläna att denna din välsignelse med tacksägelse nyttja, ditt namn till pris och ära. Begåva och nådige Gud, alla de som detta bergverk vårda, visdom, råd och förmåga att sina ombetrodda sysslor väl förestå och förrätta, avvänd dess likes alla olyckliga och våtliga händelser av eld eller vatten, och bevara samtliga arbetarna för varje handa farligheter som ut i de djupa jordens rum sig yppa. Och giv dem nåd att städse hava dig för ögonen och befalla sig till kropp och själ i dina händer och städse besinna den fara varut de sväva och sålunda finnas väl beredda om något dylikt den påkomma skulle att saligen skiljas hädan. Amen. Det är ju den bevarade gruvbön som har lästs här så gott som varje morgon. Tänk att läsa den här varje morgon och sen ge sig ner. Det är ju en förmodern eller förindustriell arbetarskyddsbesvärjelse. Så. Och
i samband med den här salmen som vi sjöng så tycker jag att man kan komma ganska nära. Så nära vi kan komma i vår privilegierade tillvaro. Det här livet som har varit grunden för Sala. Och där en person som huvudperson här idag har verkat. Tack för att vi fick komma och sjunga. Thank you.